Var är Harrogate? Jo, här är Harrogate kan vi säga nu. Här alltså i norra England i landskapet York. Och härifrån säger vi god kväll och välkomna till den 27:e Melodifestivalen som sänds från Harrogates nya tegelröda konferenscentrum ut till över 300 miljoner tv-tittare och ett stort antal radiolyssnare. Så visst kan vi känna oss som en ovanligt stor tv-familj ikväll. Alla vi som tittar på, retas av, applåderar åt samma evenemang samtidigt ikväll. Och även om det inte är det stora familjegrälet som utbryter nu strax, blir det förstås en hård kamp om poängen. De poäng som fördelas av en jury i vart och ett av de 18 deltagande länderna och de poäng som man ju nästan alltid tycker hamnar fel. Det är bilder från Harrogate vi ser och kommer att få se i ett par minuters tid nu. Och här i Harrogate, som är textilcentrum bland annat som ni ser här, är vippen bland annat på grund av att England ju vann förra årets Melodifestival med Making Your Mind Up med gruppen Bucks Fizz. Och det här är en stad som är en liten halvsovande kurort med hälsobad och källvatten som sin stora specialitet. Så visst passar det perfekt att lägga en tävling i skvalmusik just här. Men man har massor av blommor i Harrogate också. För närvarande pågår en annan viktig händelse här, norra Englands största blomsterfestival. Och den kommer vi att skymta lite mer av under programmets gång. Den melodibukett vi och engelska BBC strax ska överräcka anses knappast höra till de mest minnesvärda. Men sånt tycker jag vi ska låta er tittare avgöra alldeles själva. Här har vi Harrogates konferenscentrum och hit är ni välkomna. Ni behöver inte alls ha galadressen på er eller ha suttit hos frissan i timmar eller stått framför spegeln ännu längre. Ni är ändå lika välkomna in i salongen här hos oss. Titta in här, slå ner, gör er hemmastadda och se er omkring så småningom. Ni kan titta lite på stolsgrannarna, se hur finklädda de eventuellt är. Ni kan granska BBCs stora fina orkester under Ronnie Hazelhurst som förresten har skrivit den musik ni hör i bakgrunden nu. Och så småningom kommer ni också att få se kvällens programledare, den engelska nyhetsläsaren Jan Leeming. Ha en trevlig kväll alltså här hos oss i Harrogate. Som vanligt. Ronnie Hazelhurst heter alltså BBC. Och här kommer utvällens presentatör Jan Leeming från BBC. Thank you. Good evening, ladies and gentlemen, and welcome to this, the 27th Eurovision Song Contest, coming to you from the conference centre at Harrogate in Yorkshire. In just a few minutes, artists from 18 countries will be singing the song of their country's choice to decide who will receive the Grand Prix for this year. The contest is being transmitted via Eurovision, Intervision, and via satellite to no less than 30 countries. This means that something like 300 million people will be watching at this moment. For each of the songs, the BBC Television Orchestra will be conducted by the musical directors of the participating countries.
The order in which the songs are to be sung has been decided by a draw which took place under the auspices of the EBU, and they'll be voted upon by national juries in each of the countries taking part. Ja, det var en välkomsthälsning på engelska. Vi tar samma sak på franska. Det Jan säger är att vi är 300 miljoner som tittar. Det visste ni redan, men nu har även Jan varit ute och räknat tittare. Och så hälsar hon välkomna då, som sagt, och talar om att startordningen har fastställts genom lottning verkställd av EBU, den europeiska radiounionen, som är officiell värd för det här evenemanget. Nu får ni hennes hälsning på franska också, och sen börjar tävlingen. Cela veut dire qu'environ 300 millions de téléspectateurs regardent en ce moment leur petit écran. Les chefs d'orchestre de chacun des pays participants dirigeront à tour de rôle l'orchestre de la BBC. L'ordre dans lequel les chansons seront interprétées a été décidé par un tirage au sort qui a eu lieu au siège de l'UER. Kanske vi också förresten ska komma med en liten hälsning på engelska. Det är nämligen så att EBU:s programkommitté sitter i Göteborg och tittar. And now a special welcome to the EBU TV program committee sitting in Gothenburg in Sweden watching this program. Have a nice evening. Ladies and gentlemen, the time has come to hear the first song in this year's Eurovision Song Contest for 1982. Det är dags att börja tävla. Det är dags att börja med Portugal, som kommer med ett bidrag som man i varje fall säkert kommer att minnas hos Svenska frisörföreningen. Ni förstår strax varför när ni ser de fyra flickor som tävlar för Portugal. De fyra damerna i kräppat hår som strax står på scenen är inte buskablyga direkt. Söt kallar sig gruppen nämligen. Vad jag säger om låten? Ja, möjligen att den är tävlingens hittills bästa bidrag. Resten säger om det själva. Titeln Bambom betyder nämligen mycket bra. Och det får ni strax säga om ni instämmer i eller inte. Här är alltså Bambom i Portugal. The first entry is from Portugal and the conductor is Luis Duarte. Singing the Portuguese entry, Dos. Thank you.
Den första texten ikväll handlade om att tiden går. Det gör den tydligen i Portugal också. Och i nästa land försöker man springa ifrån den. Sån är nämligen titeln på nästa sång. Cours après le temps. Run after the time. Kapplöpas med tiden alltså. Låten kommer från ett land som det inte bor så mycket folk i, som man fick inte ihop till egna tävlande, utan har istället skrapat samman en dirigent från Algeriet, en textförfattare från Frankrike, en kompositör från Tunisien och en sångerska med ryskt påbrå. Svetlana är namnet. Hon får ikväll representera det smäktande, smekande, smärtande schlagersoundet från södra och mellersta Europa. De länder som brukar bjuda på sådana upplevelser, Frankrike och Italien, är ju inte med den här gången. Men Luxemburg ställer upp alltså precis som tidigare, med en låt man tycker sig ha hört tidigare också. The conductor for Luxembourg is Jean-Claude Rick. And singing the entry for Luxembourg, Svetlana. Här är den norske tv-kommentatorn Björn Schäle. Han såg nästan lite segerviss ut. Jag vet inte om han ska göra det. För visst älskar vi detta landet, som musiken säger, men tydligen älskar vi inte norska festivalmelodier. Snart är ju Norge nämligen lika världsberömt för sina insatser i melodifestivaler som någonsin för Holmenkollen, Gröna dalar eller Fjordar. Det har ju, om man ska vara så fin och tjata om det, igen blivit ett par sista platser genom åren. Så nu kan ju varje förändring bara bli till det bättre.
Och faktum är att hela Norge rördes till tårar när det visade sig att Jan Teigens bitterljuva kärleksfarväl till flickvännen Anita Skorgan i låten Adieu var hämtat direkt ur levande livet. Så här är det alltså äkta känslor som strax serveras på silverfat med garnityr av lite spunnet socker och ett par stänk bitterhet som extra krydda. Innan dess vill jag inte undanhålla er namnet på textförfattaren. Han kallar sig Herodes Falsk och gjorde ett märkligt och bejublat framträdande i måndagsbörsen tillsammans med Jan Teigen i vintras. Adjö, Norge alltså. Conducting Norway's entry is Sigurd Jansson. And singing their song for Norway, Jan Teigen and Anita Skorgan. Då befinner vi oss i England, både på film och i verkligheten. Och skulle man lyssna till engelsmännen själva är själva tävlandet en ren formsak som bara ska bekräfta den redan helt givna engelska segern. De som ska göra att det är duon Bardo, Sally Ann Triplett och Stephen Fisher, två unga skådespelare och sångare som man möter överallt i snabbköpet, i bilradion, i tv, i skyltfönster och tidningar. Och det märks när de överfaller en. Låten börjar med ett ljud som kunde uppstått när man välter en stapel oljetunnor eller river ett hus ungefär. Kanske för att man ska uppnå önskad chockverkan. En effekt som för övrigt även Sally Anns korta kjol haft på delar av gamla England. Kvällens favorit alltså, av flera skäl, One Step Further, ett steg till. Skriven av en som vet hur valserna ska gå, även om det inte är vals. Simon Jeffries som gjorde förra årets vinnarlåt, Making Your Mind Up, åt gruppen Vaxxis. The entry now for the United Kingdom and the conductor is Ronnie Hazelhurst. Bardo.
Ja, nu ska vi till Turkiet, eller snarare är det Turkiet som kommer till oss med en delegation där vi återfinner en herr Nedjo i spetsen. Han är en sorts turkisk handelsresande i musik som i många år farit runt på olika festivaler och plockat hem första priser åt turkarna. Men om det tillåts hoppas jag att han inte vinner här, för då måste jag tala om att den turkiska låten skrivits av två som heter Olyacio Ahmet Tuzus och Faik Tuzus, och det klarar jag aldrig. Vad menar du från den turkiska fronten? Jo, maffian slår till i form av dirigenten Garo Maffian. Strax dags alltså för Turkiet med en låt som heter Hani, betyder varför. And now Turkey, and the conductor is Garo Maffian. And singing the Turkish entry, Nedjo. Peşimden koşanlar, kalbini açanlar, aşkımla coşanlar. Uzaklaşır sessizce. Görmüştüm seni bir Gerdehani. Girmiştin yeni bir Gerdehani. Çekmiştin aşkıma.